Aldrig träffa dem, man kan inte klappa dem och man kan inte prata med dem. Jättetufft för mig, men jag har lyckats. Ja, jag har faktiskt fruktansvärt illa av det och mina barn har varit väldigt, väldigt illa av det här. Så trevligt för nerverna, men det är roligt. Att min dotter förstod vad som hände. Pappa, skulle vi inte åka rutschkana? Pappa? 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 Jag är pappa till 2 barn. Vår pojke som är 19 år gammal och vår flicka som har fyllt 16 år. Jag har gemensam vårdnad och en överenskommelse om att barnen ska bo hos mig varannan vecka. Jag såg min flicka senast för över 30 månader sedan, augusti 2018. Och min pojke har jag sett kanske ett dussintal gånger under de här åren sedan skilsmässan. Redan från början så blev det svårt att ha kontakt eftersom jag inte kunde nå den andra föräldern. Och jag trodde dumt nog att tiden skulle läka det där, men det blev nästan bara värre och värre för varje halvår och nu har det gått många år. Hjärtat brister ju. Man kan inte koncentrera sig, man mår jättedåligt, man blir sjuk. Man längtar efter sina barn och när man förstår att de har det svårt så är det. Jag förstod inte först vad det här handlade om. Jag trodde att med tiden skulle det här lösa sig. Det var bara en arg förälder efter en skilsmässa. Men det är nog ett stort misstag att man låter tiden gå. Jag läste på allt vad jag kunde och förstod att i andra länder så har man kommit långt när det gäller att förstå att det finns en sorts umgängessabotage utan rim och reson.
Utan giltiga skäl så kommer man inte vidare. Jag har försökt ta hjälp av socialkontoret som jag skulle säga faktiskt stjälper mera än de hjälper. De ser inte barnens rätt till båda sina föräldrar och en lycklig uppväxt, utan de låter barnen vara hos den förälder som faktiskt manipulerar dem till att leva i någon sorts avskildhet och blockera halva sin släkt och den andra föräldern som älskar dem helt utan något giltigt skäl. Det är orimliga, konstiga, vaga anledningar som gör att de inte träffar sin pappa. David startade en Facebook-sida där han delar sina goda minnen som han har haft med barnen och hoppas att någon dag kommer de tillbaka och hälsar på. Ja, jag har sökt hjälp. Dels har vi varit på socialkontoret och som i olika omgångar har försökt hjälpa oss. Men jag skulle nog säga att det har förvärrat situationen och inte hjälpt alls. Jag tror de har helt missbedömt vad umgängessabotage är. Advokat, jag har försökt att få den andra föräldern att komma till familjerätten, men hon vägrar och det är frivilligt att gå till familjerätten. Ett lyckligt liv som helt plötsligt blir upp och ner. Man känner sig utmattad och hopplös. Det är sorgligt att inte kunna göra någonting. Barnen är stora nu och han vet inte ens om de någon dag dyker upp. Det är väl så stor sorg man kan känna när man förlorar sina barn. De bor nära men man kan aldrig träffa dem, man kan inte klappa dem och man kan inte prata med dem och skriva till dem ens. Och utan anledning så är man förvägrad kontakt. Det gör dem jätteolyckliga och mig med. De får inte ens visa att de är olyckliga. En av de värsta mardrömmarna för en förälder är att inte kunna leverera sina födelsedagspresenter eller julklappar till barnen. Han har försökt att skicka presenter men han vet att de aldrig har levererats till barnen. Man försöker nå barnen på olika sätt med vykort och jag åker till dem en gång i månaden och försöker ropa på dem utanför deras lägenhet då. Men de gömmer sig med mamma och de svarar inte. De tar inte emot julklappar, inte presenter och man kan inte någonsin klappa om dem. Jag vill bara säga att om ni ser det här att pappa älskar er och finns här alltid för er. Livets pusselbitar ligger här och där för David och han vill att alla pusselbitar faller på plats. Måste vi sätta på oss de här röda västerna, pappa? Det måste vi göra, gumman. Det är det som räddar oss från att sjunka ner i sjön om vi råkar ramla ner från båten. Kommer vi ramla ner i vattnet? Nej, gumman. För att jag aldrig kommer att låta dig åka ner i vattnet. Jag kommer att hålla i dig.
Jag har ett barn, hon är 10 år gammal, född 2011. Ja, sen 2015-2016 är jag inte vårdnadshavare. Umgänget har ju varierat fram till idag på väldigt många sätt, men det vanligaste har varit varannan helg. Mike, fast han hade rätt att träffa sin dotter regelbundet, fick han ändå inte träffa henne på flera månader. Vårdnadstvisten och stämningen skulle fortsätta för Mike under en lång period. Vissa perioder har jag inte sett barnet på 13 månader till exempel. Det har varit andra perioder där det har varit liknande situation fast det har varit kortare period. Till exempel förra sommaren när jag inte såg dottern på 2 månader. För att mamman då hade ställt in umgänget helt enkelt. Begära verkställighet hos tingsrätten. Men det där är ju en process som tar tid. Men jag fick igenom min verkställighet och umgänget kom igång igen. Och just nu är jag då inne på stämning nummer 4 sedan 2013. Mike måste köra hela vägen från Växjö till Örebro varannan vecka för att han ska kunna träffa sin älskade dotter. Det är en tids- och energikrävande rutin, men han tycker varenda gång att det är guld värt. Denna rutin kan förändras av ett annat domslut när som helst. Sen under den här perioden, jag var inte nöjd med det här. Jag ville ha mitt barn halva tiden. Så då försökte vi komma överens om en lösning, mamman och jag, oss emellan. Och då kom vi fram till en lösning där barnet skulle vara 8 dagar hos mig och 13 dagar hos mamma. Och hämtning och lämning halvvägs. Och halvvägs är Tranås. Sen blev jag stämd igen. Då hade jag helt plötsligt begått en hel del brott enligt mamman som jag inte hade gjort 1 år tidigare. Så jag hade hunnit med alla de här brotten på det här året. Vilket leder då till att tingsrätten i början på 2015 tar ett interimistiskt beslut om att jag förlorar vårdnaden och att jag inte får träffa mitt barn överhuvudtaget. Sen dröjer det 13 månader innan ett umgänge kommer igång igen. Vad är den typiska familjerättsprocessen? Varför får en pappa exempelvis inte träffa sitt barn? Är det för att han har gjort någonting? Är det för att han har kanske missbrukat? Jag vill mena den typiska familjerättsprocessen handlar inte om sådana saker. För den föräldern som har den typen av problem, de är inte intresserade av sitt barn. Någon kanske är det, men i huvudsak inte. Vad är då den typiska familjerättsprocessen? Den typiska familjerättsprocessen som jag menar, efter 30 års arbete, det är att en av 2 föräldrar som tidigare har älskat den andra föräldern och fått resultatet av det lilla barn eller större barn som man nu tvistar om, är helt enkelt, det är väldigt enkelt, det är att kärleken har tagit slut. Det har kommit in en ny partner i den personens liv och det innebär tyvärr många gånger att då vill den föräldern få bort den andra föräldern ur sitt liv. Men vad den i obetänksamhet inte tänker på då, att när den ena föräldern försvinner, den andra föräldern försvinner, då försvinner ju också barnets ena halva. Familjerättsprocessen, det grundas ju på, dels är det ju de svenska lagarna, familjebalken eller föräldrabalken. Sen är det ju barnkonventionen som ju också har införlivats med svensk rätt. Och det är ju som i processen överhuvudtaget vad som bevisas. Men vad som är alldeles särskilt i den svenska familjerätten, det är ju lokutionen eller begreppet barnets bästa. Och det är ju lika osäkert som allt från cement till kvicksand. Vad är barnets bästa? Och inte minst måste det ju bli väldigt svårt för en domare när systemet är uppbyggt på ett sådant sätt att domaren aldrig träffar barnet. Det kan man väl i och för sig ha en viss förståelse för. Det remitteras till socialförvaltningen. Sen gör de en utredning
Den utredningen i sig är ju basen i processen, i huvudförhandlingen. Men just begreppet barnets bästa, där kan man väga in i princip vad som helst, hur mycket som helst eller hur lite som helst. Och det är den samlade bedömningen för domaren att ta ställning till vad kan antas vara bäst för Kalle eller Lisa, som domaren aldrig träffar men ändå ska besluta om, har makten att besluta om. Sen blev det en stämning till. Då yrkade man på, alltså motparten yrkade på 0 umgänge med umgängesstöd. Då var vi tillbaks på familjecentralen igen. Varpå de som jobbar där undan, är ni här nu igen? De begriper ingenting. Mike tycker att myndigheternas sätt att bearbeta vårdnadstvister bör vara annorlunda än hur det ser ut idag. Det bygger ju upp en enorm stress hos dig också. Och det här är ju väldigt viktigt, att du som sitter på andra änden och ska ta objektiva beslut har en förståelse för detta och verkligen sätter dig in i vad det innebär. För sen har ju då mammor har ju oftast en viss fördel i och med att det är de som föder barnet. De bär på barnet i 9 månader, de föder barnet och man ammar barnet. Friska individer, föräldrar som verkligen vill sina barn det bästa och vill att barnet ska ha bägge föräldrarna i sitt liv och hela den familjen och så vidare. De kommer fram till en lösning. Det är ingen diskussion. Det är alla de andra fallen där det finns någon form av psykisk störning, eller det kan vara droger kanske, men oftast är det kanske kopplat också till hälsotillstånd och sådär. Det är de fallen det blir så här utdraget och förgiftat och skadligt för barnen. Och där ställs ju kunskapen verkligen på sin spets av myndigheter som ska hantera det här. Och alla barn blir indragna i en sån här konflikt oavsett om du som förälder bombar dem med information om konflikten varje dag. De hör, de ser, de förstår. De är inga dumskallar. Och det här börjar tidigt. Redan som 3-åring upplevde jag att min dotter förstod vad som hände. Jag kan ta ett exempel. När jag hade henne i min famn och mamman kom nära mig, så tog barnet mammans huvud och förde det mot mitt. Det var liksom... Hon ville att vi skulle pussas. Jag glömmer det aldrig. Hon var 3 år då. Det är så himla mycket som spelar in här. Men när man är i tingsrätten till exempel så känns det som att det här ska diskas av. Det är inte så viktigt. Jag har lagt ut 2 miljoner kronor på det här. Jag har 2 bostadsrätter på 2 olika orter i Sverige som är fullt utrustade bägge. Jag måste ju ha komplett på bägge ställena, annars är det ju alltid något som saknas. Kärleken mellan pappor och döttrar är något man inte kan beskriva med vanliga ord. Det är världens mest betydelsefulla gåva, tillit och kärlek som aldrig kommer att ta slut. Oavsett hur många kilometer man har mellan varandra. Alla som så att säga finns i min närhet, min familj, mina vänner, arbetskamrater och sådär, de ser ju det här direkt. Va? Men på den andra sidan så är ju den här bilden, det blir så fel, det är så svårt att bemöta det.
Jag ska sätta fart på dig, pappa. Nej, gör inte. Jag är rädd. Jag vet att du inte är rädd, pappa. Nicholas Laios har arbetat inom barnomsorgen, kriminalvården och som umgängesstödjare. Han är engagerad i frågor som rör barns rättigheter och hur dessa påverkas av svenska lagar och socialtjänst. Först blev jag inte vårdnadshavare eftersom jag inte var en gift man. Och sen så tog det 4,5 år att bli vårdnadshavare. Och det var jag i ungefär 1 år. Men då klagade jag lite grann på att den här domen inte följdes och att han inte kom hit så ofta som han skulle komma hit. Så då anmälde jag det och polisen tog upp det för en anmälan. Men i den nya vårdnadsfristen så såg det ut som att jag bråkade på något sätt. Att jag ställde till någonting. Så då förlorade jag vårdnaden för att det såg ut som att vi som föräldrar inte kunde samarbeta. Och det finns tydligen någon lag från 2006 som säger att kan man inte samarbeta så ska bara den ena ha vårdnaden. Och då valde de att placera honom då hos sin mamma. Jag har haft svårt att få träffa min son. Jag fick inte närvara på förlossningen. Jag träffade honom 3 veckor efter att han hade fötts. Och sen under 1 år så träffade jag honom 3 timmar per månad i ett rum på ett socialkontor. Och det gjorde jag i 1 år. Sen efter det året så träffade jag inte honom på ett halvår. Så under den tiden har jag ingen aning om hur han såg ut eller vad han gjorde eller hur han mådde. Efter det så började jag träffa honom på ett ställe som heter Pappis i Göteborg. Jag bor i Stockholm. Så jag åkte dit varje lördag under 1 år från han var 1,5 till 2,5. Och sen efter det så fick jag fortfarande träffa honom några timmar varje vecka, men jag kunde ta med honom ut och sådär. Och sen när han blev 3,5 då fick han komma och ha övernattningar då hos mig och sådär. Merit Wagers blogg har vid flera tillfällen skrivit om Nicholas. Nicholas har även gjort en kort film som handlar om sorg och längtan efter sin son. Jag blev engagerad i de här frågorna på en direkt nivå i mitt engagemang med en mans- och familjejour. Det var ideellt arbete då när man pratar med andra som är i en svår situation och försöker hjälpa dem så gott det går. Det är helt ideellt arbete. Vi är då en familjejour inriktade på män. Och vi får då inga bidrag, inga statliga bidrag eller regionala bidrag. Vilket är synd. Vi vet att kvinnojourer som är specialiserade får ju 100 miljoner medan vi inte får något stöd överhuvudtaget. Så alla vi som arbetar med det här jobbar helt ideellt utan någon ekonomisk ersättning. I det arbetet så har jag haft nu under flera års tid har jag gått till riksdagen och haft ett antal möten. Och i förra månaden då här i februari 2021 så hade vi ett seminarium i riksdagen där de flesta partierna deltog och en forskare från CHES och Karolinska och Stockholms universitet talade om vikten av att män också blir inkluderade i processerna kring barn. Det arbetet har jag hållit på med nu i 9 år och
jag har försökt se till att frågan kommer upp i så många fall som möjligt. De klienterna som jag har haft har varit bland annat pappor som har gått till en familjerätt. Fått beskedet om att de inte blir vårdnadshavare på grund av att de är män och ogifta. Och det måste jag säga att det samtalet, jag har haft det samtalet kanske 300 gånger med män, både unga och gamla, som blir chockade när de förstår att de är diskriminerade i lag på grund av kön och civilstånd. Gällande svensk lagstiftning säger alltså att barnet står från födseln under vårdnad av båda föräldrarna om dessa är gifta med varandra och i annat fall av modern ensam. Och den här gamla paragrafen, den gäller alltså idag och är skriven av personer födda på 1800-talet och kring förra sekelskiftet. Problemet med den här bestämmelsen i föräldrabalken 6 kapitlet 3 paragrafen är att den bryter mot andra lagar. Den bryter mot grundlagen där det står att man inte ska bli diskriminerad på grund av kön, som vår nations löfte till sina medborgare. Vi skrev på Europakonventionen 1995 kring mänskliga rättigheter som hävdar att man ska ha ett ostört familjeliv och vara fri från att bli diskriminerad. Vi har diskrimineringslagen från 2008 som hävdar att man inte ska bli diskriminerad på grund av exempelvis kön. Och sen så har vi barnkonventionen som också är inskriven i grundlagen, kan man säga. Där man pratar om barns rätt till båda sina föräldrar och om att få omvårdnad av båda sina föräldrar. Och att vi har en lag som inte är förenlig med artikel 18.1. De skriver så här i det som släpptes den 12 november 2020. I artikel 18.1 anges en skyldighet för en stat att göra sitt bästa för att principen om föräldrarnas gemensamma vårdnad säkerställs. I Sverige gäller en sån princip för ett barn med gifta föräldrar. I annat fall tillkommer vårdnaden om ett barn modern. Det gäller även när faderskapet och föräldraskapet är fastställt genom bekräftelse eller dom. Det händer även positiva saker i den politiska arenan. Martina Johansson från Centerpartiet har haft ett förslag till riksdagen för att minska antal vårdnadstvister och förbättra situationen både för barn och föräldrar. Våra förslag bygger mycket på att utgå ifrån vad är barnets bästa, att fokusera på utifrån ett barnperspektiv. När föräldrar väljer att gå isär så skapar det ibland väldigt stora konflikter. Det som är viktigt tycker jag när det gäller vårdnadstvister är att man bygger upp att de som arbetar med det här, att de har en kunskap, att de får metoder och redskap för att göra en rättssäker och kunskapsbaserad utredning. Det är också viktigt att barnen kommer till tals och att man också kan prata med andra vuxna än föräldrarna som kan ge en bild av hur situationen är för barnet. Men sen handlar det också om att få till medling på ett bra sätt med till exempel jurist och barnpsykolog så att du inte ens behöver gå till domstolen utan att man kan lösa tvisten redan innan. Jag tror att det handlar om flera olika delar för att få upp kunskapen och kompetensen. Dels så handlar det om vad finns i grundutbildningen när du arbetar inom socialtjänsten eller om du jobbar inom rättsväsendet som jurist till exempel eller domare. Där är en del. Sen handlar det om kompetensutveckling under tiden man arbetar, att man har möjligheter att få lära mer. Det finns en viktig del är att man får kunskap om hur gör man när man samtalar med barn till exempel för att verkligen förstå vad är det barnet säger och för att också säkerställa att det är barnets berättelse och inte någon av föräldrarnas berättelse. De här frågorna som handlar om vårdnadstvister och barns rätt och människors rätt är många gånger komplexa och svåra frågor därför att det handlar om enskilda individer och enskilda individers upplevelse och hur man agerar
i samhället och hur man agerar i sin familj. Det som är viktigt att komma ihåg i barnkonventionen, det är ju att barnen har rätt att komma till tals och få framföra sina åsikter och vara delaktiga i de beslut som fattas om barnet. Och här har Sverige en väg att gå för att verkligen ge detta till alla barn, även små barn och äldre barn, att de göra dem delaktiga. Men då är det också viktigt, tycker jag, att poängtera att det inte är barnet som ska fatta beslutet, utan barnet ska få uttala sig om hur man ser på saker. För sen är det vuxna som fattar ett beslut. Och det är mest för att skydda barnet, att inte barnet ska få en upplevelse av att jag fattar ett beslut som drabbar den ena eller den andra föräldern, utan därför är det viktigt att beslutet ligger hos de vuxna. Att det är så här individuellt, det är också det som gör att det blir svårt att lagstifta och som gör att det har tagit lång tid att lagstifta. För att det är svårt att hitta den här balansgången, för den är så viktig att den blir rätt. För ingen mår bra av att familjer far illa, varken barnen eller föräldrarna. Utan någonstans så måste man kunna fortsätta att leva efter att man har genomgått en tvist. Och då gäller det att hitta förebyggande arbete och att man gör rätt bedömningar. Ska vi någon gång få ett jämställt föräldraskap där båda föräldrarna är lika viktiga för barnet, då måste vi börja från första början och ge båda föräldrarna ett lika värde. Så det är för mig en jätteviktig fråga ur ett jämställdhetsperspektiv. Lek är ett roligt verktyg som hjälper barn att öka sin social kompetens och kreativitet. Men varje barn behöver båda föräldrarna för att de ska må bra och känna sig trygga. Men jag har lyckats. Jag har ju träffat honom. Han märker inte så mycket av att det har kostat mig flera miljoner. Det har satt mitt liv på paus. Och jag har ju blivit orättvist behandlad. Jag tycker att det viktigaste är det jobbet som jag gör med lagarna. Det är någonting som jag tror att folk kan förstå och ta till sig. Att vi som nation bryter mot flera internationella lagar, svenska grundlagar.
Jag har ju 2 barn, 2 tjejer, 12 och 18 år i år. Har varit sjukskriven en längre period på grund av en bilolycka. Vi körde go-kart för många år sedan och jag har varit påkörd. Problemen kom efteråt. Pierre förlorade vårdnaden på sitt yngsta barn för flera år sedan. I dagsläget träffar han henne var 3:e helg och han tycker det är alldeles för lite. Jag har ingen boende här heltid utan de är här lite grann. Den lilla är här enligt domslut då. Lov och umgängen och var 3:e helg och sånt här. Min stora tjej kommer när hon känner för det. Eftersom hon är 18 är det svårt att bestämma vart hon ska vara. Min stora dotter har ju gemensam vårdnad om. Och hon sköter sig ju som sagt lite mer själv. Min lilla dotter har jag inte vårdnad om alls. Jag varit av med den när hon var några år gammal efter en liten konstig vårdnadstvist. Jag var ju gift med min lilla dotters mamma under en kort period. Vi separerade i 2009 och den första boendevårdnadsutredningen drogs väl igång 2011. Sen blev det en ny boendevårdnadsutredning och en tvist i Falu tingsrätt 2014 och en 2016 och 2018 har jag för mig. Och en ny 2020. Senaste boendevårdnadsutredningen eller den domslutet är från 2020 där jag vinner boende och vårdnad kan man säga. Där var vi jätteglada för vi kände att vi skulle äntligen, hoppades heter det, äntligen få ett slut på hela karusellen. Men mamman begär prövningstillstånd i Svea hovrätt och får prövningstillstånd. Då blir jag tyvärr övertalad av mitt dåvarande ombud att gå med på en överenskommelse som motparten tyckte. Men efter lite diskussion med vänner, bekanta och framförallt dottern. Där dotterns första kommentar till den var att varför ska vi vänta? Så bestämde jag mig för några dagar sedan att kontakta ett nytt ombud med en advokat uppe i Stockholm. Och försöka att få till en lösning, en förändring. Det här var ju aldrig prövat i Svea hovrätt så vi ansöker om prövningstillstånd. Och är det så att högsta domstol beviljar det så kommer de bolla tillbaks caset då till Svea hovrätt och få det prövat där. De tidigare så då hette det att hon hade sitt stadigvarande boende och nattebit då hos mamman så därför så vart mamman tilldömd till boende samt vårdnad. Även att jag tyckte att dottern skulle bo här. Ju äldre hon har blivit, det har ju varit några svängar, ju mer har väl de här utredarna insett att hon vill bo här. Det har hon ju varit mer och mer tydlig med. Fast de har alltid gått på den här linjen att på något lite roligt sätt att mamman är mamma i alla lägen. Och jag är ju bara en pappa. Så har det ju känts när man har gjort en sån här boendevårdnadsutredning. Barnets bästa som det heter i lagtexten, det är ju ett samlat begrepp och en samlad definition och frågan är ju ytterst berättigad, det vill säga vad är bäst för barnet? Ja, det är ju det domstolen ska komma fram till. En domare som aldrig träffar barnen. Skulle kunna jämföras med en bilmekaniker som aldrig ser bilen men han ska ändå säga vad som kan vara bäst för bilen. Vi måste ha ett utgångsläge. Men det är ett samlat begrepp, bäst för barnen. Vad jag reagerar på efter 30 år, det finns inget beviskrav i svensk rätt.
i svensk familjerätt. Att jämföras med ett brottmål där det var ställt bortom varje tvivel. Det ljugs något kopiöst i de svenska familjerättsmålen. Lögnen står ju som spön i backen. Lögnen är honnörsordet i familjerättsmålet. Den som ljuger bäst kan vinna mest. Ska ett system vara uppbyggt just på lögnen? Ska vi ha det systemet? Är det en rättssäkerhet? Är det bäst för barnet när den ene föräldern ljuger sig till en situation? Vi måste också tänka på talerätten, vilket ju är ett fundamentalt systemfel som dessvärre lagstiftaren inte har förstått och begripit ännu. Vilka är parter i familjerättsmålet? Jo, det är föräldrarna. I vissa mål, i sociala mål, så har barnet ett eget ombud, ett offentligt biträde. Då kan man nå sanningen, man kan nå objektiviteten och sakligheten. Men när det är föräldrarna som är hund och katt om mjukvaran, barnet som de slåss om, vem av föräldrarna tänker på barnets bästa? I bästa fall är det en av föräldrarna som tänker på barnets bästa. I många fall är det ingen, för de tänker på mitt bästa. De tänker på mammas bästa, tänker på pappas bästa. Då gjorde utredaren ett hembesök hemma hos mamman och de träffades en gång. Och även då att dottern sitter i köket där mamman sitter då bredvid ungefär. Och då säger dottern att hon vill bo hos pappa. Ändå tycker utredaren att nej, det är bra som det är. Hon har sitt liv där hon bor och kontinuitetsprincipen var någonting han lutade sig emot. Pierre har byggt en mysig uteplats vid sjön där han tillsammans med sin lilla dotter tillbringar tid, har roligt och goda grönsaker. Den stora bor ju som sagt i samma stad, så henne kan man ju ringa och tvinga hit på lite kaffe eller något annat. Men min stora dotter, det ska ju fikas och det ska umgås lite. Och just nu så är det övningskörning på tapeten. Det är ju kul. Kanske inte alltid så trevligt för nerverna, men det är roligt. Lilltjejen som sagt, det gör man lite annorlunda saker med. Det är mycket, man åker skridskor och när det är vintersäsong och pulka. Och hon gillar att vara. Hon gillar alltså lite knepigt, men hon kan bara sitta och vara. Vi kan sitta och spela kort. Det här familjerättssystem som är idag tycker jag funkar, eller alltså rättare sagt det funkar inte alls. Framförallt så är det ju väldigt vinklat. De tar ju väldigt lite hänsyn till barnen. Och det är väldigt konstigt att man på något sätt kan skuffa det åt sidan. För jag menar, det är ju trots allt barnen det handlar om. Det är ju inte mig som pappa eller hon som mamma det ska ligga på, utan det är ju barnets vilja och det är barnets ord. Under de utredningarna som jag har varit med om att mamman är mamma i alla lägen. Jag förstår inte riktigt tanken där, för att man är ju två föräldrar. Föräldrar väntar på konstruktiva lösningar än destruktiva. Att bli rättvist behandlad är lika viktigt för en förälder som att kunna träffa sina barn. Jag har 3 döttrar som är födda 07, 11 och 13 och i dagsläget har jag inget umgänge eller vårdnad om mina barn. De har blivit borttagna av tingsrätten och med hjälp av socialtjänsten. Ett helt vanligt liv som plötsligt förändrades till en mardröm. Han har förlorat allt, inklusive sina 3 döttrar. Jag har träffat 2 socialjourarbetare som säger att vi kommer att ta dina barn
i en bil tillsammans med mamman och du får åka med mig ensamt och så ska vi åka till huset som ni har och så ska mamman få plocka ihop grejerna och de ska placeras på skyddat boende och jag står som ett frågetecken och undrar varför. Jag talar utifrån den egna erfarenheten, men jag menar att det finns vissa systemfel i det svenska familjerättssystemet. Grundläggande systemfel som jag tycker lagstiftaren borde titta mer på och ta mer på allvar. Familjerätt är så speciellt i sin natur. Det handlar om barn, det är inte en säck potatis eller fel någonstans utan det är mjukvara. Och bara av den anledningen så blir familjerätten väldigt speciell. Och det bör hanteras då på sitt alldeles speciella sätt. Någonstans tycker jag att man börjar hitta felet redan i utbildningen på juristutbildningen. Eftersom man i det här jobbet, det handlar om barn, det handlar om människor. Varför läser man då inte psykologi på svensk juristutbildning? Det borde vara ett obligatorium som jag ser det. Eftersom när man sedan hanterar sakfrågan, barn, föräldrar, då är det inte så väldigt mycket juridik. Det är inte så mycket juridik inom familjerätt utan det är psykologi, socialpsykologi och då måste man ju ha en viss baskunskap för att kunna sätta sig in och förstå fenomenet. För det finns ju psykologiska fenomen i familjerätten. Familjerätten är så speciell så borde det finnas minst särskilda familjerättsavdelningar på domstol, kanske till och med en familjerättsdomstol där de som sysslar med det, domarna, har särskild kunskap, kompetens i vad familjerättsproblematiken egentligen handlar om. Ja, socialens utredningar kan och är dessvärre många gånger både missvisande och är haltande i sitt innehåll. Det vittnar väldigt många föräldrar om. När de läser vad de själva har sagt så känner de inte igen sina egna ord. Jag menar att socionomutbildningen, familjerättssekreterarna är ju socionomer i botten och där finns ett systemfel. För att säkra upp, för att öka både rättssäkerheten och kvalitetssäkra så menar jag att en socionom som tar en examen borde ju, likt många andra examina, ha en legitimation. Det skulle kvalitetssäkra. Tyvärr är det så att den som gör en utredning, det görs många bra utredningar i Sverige men det görs många dåliga och även undermåliga utredningar där utredarna helt enkelt brister i saklighet och objektivitet. Det är forskat på detta. Det finns saker som säger att en utredare fastnar för en slutsats väldigt tidigt. Alltså konklusionen färdig när den börjar. Eller förlorade då vårdnaden på grund av samarbetsskäl. Jag har ju också inte fått ha advokat medan hon har fått ha advokat. Jag beviljades varken rättsskydd eller rättshjälp för att få erhålla en advokat. Tor har gått igenom många hemska händelser. De senaste åren har varit tufft och slitsamt för honom. När då ringer upp domaren och frågar han hur han kunde komma fram till samarbetsproblem. När jag visar upp att jag samarbetade mycket mer och sen att han kom fram till det här för att inte mamma ska börja flytta tillbaka. Och sen när jag konfronterar han med inspelningsapparat då vill han inte minnas vid vad han har sagt. Det var så jag förlorade vårdnaden om mina barn. Och sen var det ju övervakat umgänge också. Det har varit allt mindre tid med mig och mina barn. Jag fick inte ens prata fritt och de förnedrade mig. Personalen, de tyckte att jag ska bete mig som pappa och man och diska deras kaffekoppar. De knuffade undan mig när jag skulle dra upp en byxblöja på mitt barn. Väldigt mycket förnedrande kommentarer. Medan jag hade övervakat umgänge med mina barn. När jag från början fick jag inte ens gå till dem fast jag inte hade fått se dem på 3 månader. Utan jag skulle stå och vänta i
Medan de skrek pappa, pappa, pappa och jag såg dem. Jag skulle inte få gå fram till dem efter så lång tid. Jag kände också första mötet med socialtjänsten då jag var förhandsbedömd. De tittade ilsket på mig efter mammans uttalande om mig. Så att de hade bestämt sig redan på förhand att hon var lämplig och jag var olämplig. På grund av min utbrändhet så råkade jag skriva fel på A-kassan och Försäkringskassan. Så jag överlappade någon dag. Så min SGI som jag hade på nästan 600 000, den blev ner till 0. Så jag fick inte någon jäkla krona. Jag har levt upp mina tillgångar sedan 2013. Det har varit som sagt skador. Nämna några skador som hänt i samband med mammans närvaro. Jag har sett när mamman knuffade ner min dotter för en trapp. Men sen tyckte inte tingsrätten var klargjort. Ja, efter mitt barn blev misshandlat så att säga. För jag upplevde att det blev misshandlat. Och varken socialjour eller polisen gjorde någonting för att hjälpa mitt barn. Så då plingade på min dörr, eller de bankade på min dörr tidigt på morgonen, 5:30 på morgonen ungefär. Och sen, jag visste inte jag trodde det var någon olycka utanför eller något allvarligt hade hänt så att säga. Så gick jag öppna dörren så att säga, nyvaken och allting. Och då slet de ut mig och så slog jag i mitt vänstra knä som började blöda. De frågade mitt namn först också vill jag säga. Och sen fick jag gräs och blåmärken på båda underbenen. Jag fick även en lårkaka på höger lår och sen fick jag en spricka på tanden här. Ja, jag har varit fruktansvärt illa av det och mina barn har varit väldigt, väldigt illa av det här också. Väldigt stora skador på mina barn. Som alla andra föräldrar har även Tor sökt hjälp av advokater och myndigheter. Tyvärr har han inte fått någon hjälp alls. Jag vänt mig till alla familjerättsadvokater i Umeå och ingen ville hjälpa mig. Det var bara en som motiverade mig att det var för komplext ärende. Jag vänt mig till alla politiker och skickat min historia som redogör som en röd tråd hur allting har skett. Jag har knappt fått någon feedback av någon. Någon har beklagat sig och bara önskar mig lycka till. Det är samma sak med tidningarna. Alla registrerade tidningar har jag skickat min historia till. Och jag tänkte liksom att det här ska få någon slags genomslag. Men knappt någon har svarat på det jag skickat in. Och jag har inte fått någon stressrehabilitering. Jag har inte fått något traumastöd. Efter jag varit polismisshandlad så då började jag leva hemlöst för att jag kände mig inte trygg längre i ett hem. Och jag sökte då hjälp till socialtjänsten men eftersom jag inte beräknas ha ett missbruk eller ha psykisk ohälsa så fick jag ingen hjälp och stöd att få ett boende. Men jag kände mig ändå ganska otrygg att vara i ett boende. Jag vill inte bli misshandlad av någon myndighetspersoner. All dokumentation gällande tvisten, som bara betyder sorg och längtan för Tor, sitter i en svart pärm, vilken han kallar den mörka pärmen. Jag är liksom väldigt utmattad av allt som hänt. Jag har svårt att göra vardagliga saker på grund av det här traumat där mina barn har slitits bort ifrån mig. Så att det påverkar mig väldigt mycket. Tor har mått psykiskt dåligt, känt oro och rädsla efter allt som har hänt. Jag har... saker och ting flyter ihop. Men nästan 6 år har jag växlat mellan att vara på olika ställen och sovit en hel del i bilen också. Och ibland har jag blivit inbjuden att sova över någon natt hos någon och sådär. Så att ibland har jag sovit ute i naturen också. Jag vände mig som sagt till socialtjänsten för att få ett ordnat boende som hade tillgång till vatten och så, men de ville inte hjälpa mig. De som tyckte inte att jag hade någon psykisk åkomma eller någon missbruk, så de kunde inte hjälpa mig då. Och jag var väldigt utmattad hela tiden och svårt att orka med. Drabbade föräldrar behöver mer förståelse och stöd för att kunna klara av svåra situationer.
Och det är jämlikhet och rättvisa de är ute efter.